Välkomna till ett avsnitt som kommer vara lite hårdare och lite tuffare än vanligt. Vi befinner oss i Småland på High Chaparral. Välkomna till slutet på 1800-talet och Gone Camping. På High Chaparral så handlar mycket om nyfikenhet och upptäckarlust och att gå in i cowboy-mode. Och det är något som gästerna tycks vara mycket duktiga på. För varje år så säljs här 35 000 cowboyhattar och 59 000 knallpulverpistoler. Det som min farfar ville återspegla när han byggde High Chaparral, det var att man kommer till High Chaparral, vi är tillsammans och här är alla lika. Och det är upp till var och en att skapa sin egen upplevelse genom att ta det som finns här och använda det och göra till sitt eget. Det är genuint rakt igenom. Det finns inget plast, det finns inget fake. Det är inte massa reklamskyltar, kom och köp. Utan allting bygger på att du själv tar initiativ och leker som vi gjorde förr. Med våra karaktärer eller med våra byggnader och vår atmosfär. Man köper sin cowboyhatt, ungarna får varsin cowboyhatt och revolver och kanske en väst eller någonting. Och sen interagerar man med våra skådespelare då, som springer runt i parken. Så vi har ungefär 60 stycken skådespelare och stuntmän då, som agerar i parken hela dagarna. För att utforska High Chaparral-världen så tar vi tåget till Old Mexico. Resan ska enligt uppgift bara ta 2 veckor med uppehåll i Buffalo Springs för att leverera post. Men det visar sig snart att allt inte går enligt planerna. Nu stannar vi. Och så upp med händerna där inne båda två, så jag rakt upp med dem bara. Ska vi se om vi hittar någon guld här. Och gapa stort, nu var inte rädd, det går fort det här, det är bara ont på dig. Det var bara amalgam. Amalgam. Nu är ingenting alls, har du ingen ring heller? Örhängen, någonting. Tack vare skickliga sheriffer så är ordningen snart återställd och vi kan åka vidare till vår slutdestination. Hej. Ska vi sitta här bredvid dig eller? Ja. Vill du ha någonting? Nöjd? Te? I tipitälten så har du chansen att möta indianer från Cree och Ojibwe som gärna delar med sig av sin historia och sin kultur. Känns det bra? Ja. Pappa, Har du sett den här bjössen? hur ska du komma upp där? Jag vet, jag får nästan ha en sån här syrgasmask när jag ska vara här uppe. Han är ju helt gigantisk, ja. För den som vill känna på hur det är att vara en riktig cowboy eller cowgirl så finns möjligheten att göra en ridtur i landskapet tillsammans med en guide. Vi avslutar vårt besök med Wild West Show som bjuder på en föreställning fylld av skurkar och banditer, krutdoftande dueller och våghalsiga stuntmän. I direkt anslutning till parken ligger High Chaparral Camping som erbjuder ett 60-tal stugor belägna vid Badsjön och 600 campingtomter till sina gäster att ställa upp husvagnar, husbilar och tält på. Vill du inte laga maten själv så finns flera restauranger att välja mellan, både med och utan underhållning. Jäklar så vad bra ni är! På er svenska, vilket tryck vi har! En halvtimme norr om High Chaparral ligger Isaberg Mountain Resort som också bjuder på spännande upplevelser, men av ett helt annat slag. Bara ett stenkast från campingen ligger deras Moose Park där man kan komma riktigt nära skogens konung. För den som vill hoja i skogen väntar 10 mountainbike-leder inklusive den 5 kilometer långa SM-banan. Men vi har mer högtflygande planer än så.
Vår höghöjdsbana är som en hinderbana uppe i träden där man kan utmana sig själv på olika nivåer. Vi har 4 olika banor här och i dem finns det 43 hinder. Här kan man bygga upp förväntningarna att man börjar på en lägre nivå och så tar man sig hela tiden vidare och känner att man klarar mer och mer och till slut har man även klarat vår svarta och tuffaste bana. Innan man får ge sig ut bland trädtopparna så väntar en halvtimmes obligatorisk genomgång där vi tillsammans med en guide får lära oss att hantera sele och karbinhakar på en introduktionsbana. Man får en adrenalinkick av att våga släppa taget om saker och ting. Vi har många som är lite höjdrädda som utmanar sig och de klarar ofta mer än de tror när de är här. De får guidning och tips av oss nerifrån. Mellan flera av hindren så åker man zipline, vilket jag tyckte var en av höjdpunkterna. Känslan av att susa mellan trädtopparna är beroendeframkallande. Banorna är indelade efter svårighetsgrad och precis som i skidbacken så är den gröna lättast och den svarta svårast. Utmaningen ligger i att med hjälp av balansgång, klättring och hopp ta sig mellan plattformarna. Ju mer avancerad bana, desto mer fysik och finurlighet krävs för att komma vidare. Och här blir också höjden en faktor. På den svarta leden så befinner man sig 15 meter upp i luften och jag lovar, det känns i magen. Efter 2 väldigt äventyrsfyllda dagar med Gång Camping så har vi bestämt att vi ska unna oss en riktigt god men enkel dessert. Det blir stekt ananas med chokladtopping och vaniljglass. Yes, men det blir en twist och en hyllning till de cowboysare som vi har träffat. Jag börjar med ananasen så drar du igång med marinaden. Yes. Vi tar fram en skål som vi sedan fyller med några deciliter cider. Och vill man ha mer vuxen smak så kan man använda vitt vin. Sedan så tillsätter vi ingefära och råsocker. Så rör vi om så att allt löser sig. Självklart så går det bra att använda ananas på burk, men godast blir det om du får tag på en färsk frukt som du skalar och skär upp i centimetertjocka skivor. Och efter att ha tagit ut den mittersta delen som är träig så skär jag ut ett jack så att skivorna liknar hästskor. Sedan så får ananasen ligga och gotta till sig i en halvtimme. Ja, du vet, om man har bäck. Därefter så tar vi fram stekpannan och smälter en klick smör. I med ananasen och låt steka ett par minuter på varje sida tills den har fått fin färg. Sedan är det bara att lägga upp på tallrikarna, ta fram glass och chokladsås och dekorera skapelserna efter eget tycke och smak. Nej. Gud vad gott det ser ut. Får jag hugga in? Snart. Först, tack så jättemycket för att ni har varit med oss på våra äventyr här genom Småland. Och så hoppas jag naturligtvis att vi ses snart igen, antingen i den här kanalen eller någonstans ute på vägarna. Nu kör vi! Jättegott. Choklad och ananas är grymt. Under vårt besök i Småland hälsade vi på nöjesparken High Chaparral och Isaberg Mountain Resort.